Idag släpptes den nu 77-åriga Leif Axmyr ut i frihet. Den dömde dubbelmördaren har suttit i fängelset i 34 år och är därmed en av dem som har suttit längst i svenskt fängelse. I filmen ses Leif Axmyr sitta och äta i KRIS, kriminellas revansch i samhällets lokaler. KRIS är en organisation som hjälper frisläppta brottslingar att komma tillbaka in i samhället. Ja, Leif, hur känns det nu? Det känns bra. Ja, det är ingen fara. Det känns bra. Ja. Vad kommer du att göra nu då, närmaste tiden? Ja, jag ska ju med i KRIS. Ja, jag vet inte riktigt det. Men först och främst får jag mitt boende göra ordentligt så. Mm. Ja, vem är det som har, hur har du fått ditt boende? Vem är det som ordnar det? Det är KRIS som ordnat det. Ja. Kommer du att bo kvar här i trakten eller kommer du att flytta? Nej, det är här. Ja, nu när du är ute efter så lång tid bakom lås och bom, hur har du förberett dig inför det här frigivningen? Ja, det är ju med hjälp av KRIS som jag har gjort det. Ja, vad är det KRIS har gjort för dig under resans gång här? Ja, de har ju kämpat nu i 10 år, så att de har gjort massor för mig. Mm. Och vad ska du sysselsätta dig med? Har du några drömmar och mål om vad du vill göra för någonting? Jag tror att arbetet sen finns. Ja, så jag har något att sysselsätta med. Annars är bara gå och rädda. Mm. Är det något speciellt som du vill göra? Ja, det vet jag inte nu så här i alla fall. Mm. Det är så länge sedan jag var ute så man vet inte riktigt var man ska börja. Ja, det känns bra. Ja, det kan jag bestå. Ja, varför? Det är väl för fan. Jag har för fan inte första gången.